We are going to begin with the research that we have in the area of complex materials, where Professor Tetsuo Esaka and Amanda Mattsson, who is working on her PhD thesis, are going to talk about. So please, Tetsu and Amanda. Okay, good afternoon. The development of fiber-based material has been driven by so-called sustainabilities for the last 10 years, as we are aware. And although this sustainability is regarded as the normally considered as an environmental issue, but as you are aware, today everybody knows that it's a very complex issue which has to do with economies and also society as well. So eventually, when you look at all these problems happening in the environment, such as global warming and natural disasters, for example, that is closely related to what's happening in the society, like exploding world population. And also in the developed country, we have facing an aging society as well. At the same time, such issues are, of course, closely related to economy as, in essence, relentless pursuit of the economic growth obviously has some consequence. At the same time, global interconnection creates some type of instability as well. So in that sense, the sustainability has to be considered by these three components, obviously. So this also applies to the material search that is for sustainable societies. And perhaps the most easygoing starting point for developing materials is to replace fossil fuel-based material with a renewable one. I think this is okay, but when you look at more closely the impact on the sustainable societies, it may not be sufficient. Particularly, we have to actually use less energy, less water, less resources in its manufacturing as well as in its end use. So this is the second criteria for the development of material for sustainable society. And most importantly, suppose we have so-called green materials, what are the consequences? And most importantly, we have to create value to the sustainable societies rather than just creating so-called exciting materials. So in that sense, our challenges for developing materials are quite wide and also deep. So obvious question, what is our fiber future, since we are concerned about fiber itself, you know? Our first exploration here is so-called lightweight structural composite. Structural means that something that is under stresses or subjected to constant stresses. Typically, such material used for transport system, automobiles and trains and ships and airplanes. At the same time, the sports equipment. And also the equipment for handicapped people or senior people there. For these applications, so-called structural performance is very important. So when you look at from the sustainability viewpoint, obviously such light weighting reduces fuel consumption, and of course use less energy and material in its manufacturing, and also higher performance at a given powers. At the same time, and also most importantly, such light weighting support more humane societies with obviously easy handling and also easy moving. So today, one of our PhD students, Amanda Mattsson, will talk about something science behind the material design and also to try to explore the fiber-based materials. Okay. So I will now talk about this project, which is financed by KK Foundation and in collaboration with SCA and BillerudKorsnäs. I'll now switch to Swedish, but the slides will remain in English. Och jag kommer kanske använda lite engelska uttryck, så hoppas ni har överseende med det. Jag kommer börja med att fortsätta på det här med lättviktstrukturer som Tetsu börjar med. Det är ingenting nytt inom cellulosa-baserade material heller, utan idag så förekommer ju wellpappstrukturer som man då använder till olika typer av förpackningslådor bland annat. En annan struktur som används mycket är
honeycomb-strukturer. Och honeycomb-strukturer är någonting som man kan se i olika typer av applikationer, och vissa av de här är ganska avancerade. En tredje struktur är någonting som vi kallar för truss-struktur. Och det här är en struktur som inte används just inom cellulosa-baserade material idag så mycket, utan det är främst inom andra typer av material. Men det här är då en struktur som vi tror har stor potential. En viktig fråga som man måste ställa sig när man pratar om det här är: vad ska egentligen produkten användas till? Vilka egenskaper är det vi efterfrågar? Och här är då ett extremt exempel på någonting som går väldigt fort. Här behöver vi ha extrema egenskaper. Och i jämförelse kanske man kan kolla på här också. Här är en annan slags applikation, men här efterfrågas helt andra typer av egenskaper. Och det som man kommer vidare till då är: vad är egentligen prestanda? Vad är det vi efterfrågar? Och för att få den här typen av prestanda så måste vi, precis som den här personen här, så har den här förberett sig på ett visst sätt. Den har tränat mycket styrketräning för att klara av just det här. Medan den här personen har varit ute och gjort någonting annat. Och det är just det vi kollar på. Vad ska vi göra för att få produkten att bli designad för vad det egentligen ska utsättas för? Och just det här med uthållighet, att ett material faktiskt kan vara uthålligt, det är kanske lite mer abstrakt i jämförelse med om man då bara säger hur starkt är materialet. Och det här kan faktiskt beskriva det, uthållighet eller durability som vi brukar prata om. Här är en jämförelse mellan två olika typer av lådor, A och B. Om vi ser här då, vid ett väldigt kort tidsspann här, så är ju faktiskt låda B starkare än låda A. Men någonstans här så förändras det här förhållandet. Och helt plötsligt så presterar låda A bättre än låda B. Och från det här så kan vi då se att det är inte nödvändigtvis den starkaste lådan som är kanske den bästa för alla typer av applikationer. Om vi kollar på, det här är faktiskt experimentella data för ett material som vi har testat. Och de blåa staplarna här representerar vanliga styrketester. Som vi kan se så är ju distributionsspannet väldigt, väldigt smalt just för när man bara provar styrkan. I jämförelsevis så kan man ju kolla då även på de här röda staplarna, vilket representerar livstidsmätningar. Och livstid, då menar jag att man lägger på en specifik last och så väntar man till att materialet går sönder. Som vi kan se så är den här spridningen enormt mycket större. Vilket då gör att materialet helt plötsligt blir väldigt osäkert. Variationen är så stor att man inte vet när kommer det gå sönder eller hur går det sönder. Och i praktiken inom industrin så blir det så att man överdimensionerar material. Man använder alltså mycket mer material än vad man egentligen måste göra. Och ett mått på det här är någonting som kallas för safety factor. Och safety factor är då en slags kvot mellan hur man designar ett material delat med vad den egentligen brukar vara utsatt för. Så ju högre nummer på den här faktorn, desto mer överdimensionerar man då ett material. Och just inom den här industrin så är, för till exempel wellpapplådor, så är det här numret väldigt högt. Mellan 2-7 gånger mer material för att göra det starkare används på grund av de stora variationerna som finns. Det här kan jämföras till exempel med inom flygplansindustrin. Där har man någonstans mellan 1,2-3 det här numret. Så, vad vi kände det var att bara mäta styrkan för ett material, det räcker inte. Vi måste ha någonting mer. Och vad vi gjorde då, det var att vi genomförde ganska omfattande teoretiska studier för att hitta ett annat sätt att karakterisera materialet. Och det vi kom fram till var tre nya parametrar. Där den första då är den här parameter alfa, som traditionellt sett kallas för styrka. Och det är fortfarande då, average strength eller vad man säger. Men det är ju, just den här har ju man ju traditionellt
mätt förut. Men som jag sa så räcker inte det här, så vi har en ny parameter som vi kallar för parameter rå, som då beskriver hur uthålligt materialet är, hur durable det är. Och det här kan då jämföras, eller ett exempel kan vara till exempel keramer eller keramik i jämförelse med gummi. Där keramik är då extremt mycket mer uthålligt än vad gummi är. Och det kan också beskrivas med hur stabilt är materialet. Gummi, det kommer ju sönderfalla medan keramikskålen kommer bestå. Men den här parametern har ju ingenting att göra med hur starkt det är eller hur styvt det är, utan bara hur uthålligt är det. Den tredje parametern är parameter beta som beskriver hur tillförlitligt det är. Det blir alltså, det är en parameter som beskriver hur stor är spridningen. Och såklart så vill vi ha en så liten spridning som möjligt. Och vi har gjort tester på det här för komponenter från Wellpapp. Två olika typer av linerboards och en typ av flut som är då mittenskikten och ytskikten. Och för första parametern rå här så har vi jämfört resultaten för de här två typerna av linerboard här för med kolfiber och grafit som är då mer avancerade typer av fibermaterial. Och så kan vi, som vi kan se här så är ju faktiskt våra material här i nivå med kolfiber. Men för grafit så är den extremt mycket högre. Till och med här har vi 300. Så, okay, vi ser då att det är inte så himla uthålligt. Men det här är ju bara en parameter. Och såklart så är det ju en balansgång med andra typer av parametrar. Så går vi vidare till nästa. Den här parametern beta beskriver då hur tillförlitligt det är. Hur stor är variationerna? Och som vi ser här då, så helt plötsligt så verkar ju våra typer av fibrer, cellulosafibrer prestera väldigt bra. Och som man ser här, grafit som då var väldigt, väldigt hög uthållighet har ju helt plötsligt en väldigt låg tillförlitlighet. Så det, man måste då... Man kan inte bara kolla på en parameter, utan det gäller att kolla på alla för att och sen då kunna designa hur produkten man vill ha ska bli. Någonting som vi också är intresserade av att kolla på, det är hur olika typer av strukturer, hur det kan påverka det här prestandan, performance. Och även vad som händer med de här parametrarna när vi bygger olika typer av strukturer. Och det vi har sett, det vi gjorde, det var att vi har simulerat en typ av trussstruktur som jag visade där i början, som är extremt lätt. Och alla de här små grejerna, det representerar då ett fiberelement, en fiber. Och resultatet från det här var att vi såg att den här strukturen blev både mer uthållig och mer tillförlitlig än fibern i sig. Och det från det här kan man då sammanfatta att strukturen, hur man bygger upp det, är extremt viktigt. Och det här är bara en typ av struktur som vi har testat nu, men det resultaten visade att beroende på hur man bygger upp det så kan vi få ett mer uthålligt och ett mer tillförlitligt material. Så, lite snabbt var lite sammanfattning här. Man kan säga att ett materials prestanda kan ha många olika sidor. Inte bara styrka utan även uthållighet och tillförlitlighet. Och det är viktigt att man kollar på alla de här tre. Och vad vi har gjort är då att ta fram designverktyg för att då kunna förutse prestandan och även då kunna skräddarsy och designa en produkt som man vill ha. Och som jag nämnde tidigare så är ju då den strukturella designen av materialkomponenterna är väldigt viktig. Det kan göra den både mer uthållig och mer tillförlitlig. Som nästa steg i vårt projekt här så försöker vi att på något sätt försöker förbättra fiberkomponenterna, deras egenskaper just och se hur det också påverkar prestandan av strukturen och materialet. Det var allt. Tack för mig.